Mitt namn är Hugo Nordahl och i denna serien så får ni följa med när jag totalrenoverar min lägenhet. Kolla gärna på tidigare avsnitt där jag har byggt vägg och gjort klart hela sovrummet. I detta avsnittet så ska vi måla delar av köket, men först så ska vi förbereda en elinstallation. Här ska det sitta ett eluttag, så kommer köksbordet gå hit. Och här är det en regel, så vi måste lyfta bort den här, eller om man spårar. Men i och med att den är så dåligt skick så kommer jag dra bort hela den och byta ut den. Vi byter ut den här isoleringen. Senare i videon så kommer det sitta ett eluttag här, men först vi ska in på att måla fönstret. Och det kommer bli samma färg som vi har kört på dörrarna. Så jag har torkat av ytan här nu och ska stryka på första lagret. Jag körde 2 lager färg på fönstren och även 2 lager färg på fönsterfodrarna. Och det är samma färg som innan Jotun Lady. Nu ska jag måla elementen och jag kommer köra sprayfärg. Vit, högblank. Så vi ser hur det går. Let's go! Jag tejpade inte fönsterrutorna när jag målade karmen. För jag tänkte att den färgen som jag spiller på rutan kommer vara lätt att skrapa bort. Men den satt hårdare än vad jag trodde. Så att det var bara att lägga ner ganska mycket tid på att skrapa färg. Här ska det installeras ett nytt vägguttag. Och en elektriker är på väg hit och ska koppla. Vi ska förbereda lite inför att han kommer så att det går snabbt när han är här med sin timpeng. Så här ska det sitta en multidosa. Det här är en dosa från Schneider. Den här får inte jag installera som att jag inte är elektriker. Men jag kan fortfarande borra hål. Man får? Slangarna. Yes, så den ska placeras här. Och så ska den gipsskiva på utsidan. Så jag börjar med att borra ett hål med 16 mm borret i första regeln. Så det som är olagligt är att jag kör in röret här i och drar kopplingen. Och det kommer jag inte göra, utan det här är ju elektrikerns jobb. Ajabaja. Men vi ska borra ett hål i den övre regeln också. Och min första tanke var här att jag skulle kunna få igenom kabeln mellan den övre gipsskivan och regeln. Men det gick ju såklart inte. Så vi får operera lite här. Nu har elektrikern varit här och dragit kabeln genom väggen så den kommer upp här. Och sen ska han koppla ihop kablarna i taket med en infälld dosa. Så jag måste bila. Ett hål i taket. Jag har skruvat upp den här precis, det blev ingen film på det. Men först ska vi dunka på en sealer. För här mellan fönsterkarmen och gipsskivan så sitter det silikonfog som jag fick plocka bort. Så att jag fyller på med en ny sådan. Nu ska jag spackla ihop de här 2 skivorna här uppe. Så jag skär ut en liten skåra på varje sida. Så att spacklet fäster bättre. Och när man spacklar skarvar så är det viktigt att man använder sig av nät eller sån här pappersremsar så att inte spacklet spricker när det torkar.
Och jag lägger även på ett lager med pappersremsor ovanpå den nya gipsskivan för att den ska bygga ut lite och bli samma höjd som de gamla gipsskivorna. Den här dosan ska vi göra till en infälld dosa, så att jag måste kutta ut lite material här. Så nu ska vi göra grannarna till våra värsta fiender med slagborrmaskinen, fast vi ska bara använda slagfunktionen. Ska vi se. Ja. Den börjar komma in lite där nu faktiskt. Det är trevligt. Jo, jag kommer ha skydd. Du kan se en öga. Jag kommer ha skydd. Mina skyddsglasögon funkar inte. Nu har vi bilat ut tillräckligt, tycker jag, för att den ska sitta där. Men som sagt, vi ska ju inte installera någon el, utan det ska elektrikern göra. Så han kommer hit sen och sätter på detta, kopplar in kablarna. Och då ska han även koppla in det här uttaget som han förberedde. Och här har han förberett med en liten smygkabel som går här. För att sen när han ska dra igenom kablarna så knyter han bara på det och så slipper han söka med sin fjäder. Och i väntan på att elektrikern skulle komma så städade vi köket så att det är rent och snyggt inför hans ankomst. Nu ska vi hoppa tillbaka i tiden lite, för nu har det blivit dags att jämna till den här väggen. Så jag köpte en sån här list som man sätter på, som man kan gipsa ovanpå. Så den kommer sättas så här i hörnet. Så jag mätte ut 56 cm från väggen för att den här listen är 4 cm bred. Och sen så fick jag kapa på några ställen där väggen var lite längre än 60. Och efter det så skruvade jag faktiskt fast den här listen för att klistret satt inte jättebra. Istället för att hålla på och slabba med blandningen så har jag köpt en sån här lätt handspackel. En färdigblandad spackelburk. 10 liter spackel. Och den ska jag bre på här. Så det var samma procedur som tidigare med pappersremsor och spackel. Men problemet var bara att när jag hade spacklat klart allting så pratade jag med morfar. Och då påminde han mig om att bänkskivan kommer vara lite längre än skåpen. Och det har han ju helt rätt i. Bänkskivan har ett djup på 63,5 cm. Så min vägg här som jag har byggt på 60 cm kommer ju vara för kort. Om jag inte vill att bänkskivan ska sticka ut någonting. Så jag kapade till 2 gipsskivor och monterade dem utanpå kortsidan. Och då kanske man tänker att det här första jobbet var lite onödigt. Men jag hade faktiskt nytta av skyddslisten som jag satte upp. För den hjälpte till att få de här 2 gipsskivorna raka som är på kortsidan. Så att ja, det blev i alla fall någonting bra utav det här extra jobbet. Och efter jag hade placerat de nya gipsskivorna så skar jag till dem med en kniv för att få dem i samma bredd som väggen ska vara. Och sen så applicerade jag spackel och remsor på nytt. Fast denna gången så tröttnade jag lite på det här jobbet så att det blev någon slags handapplicering här med händerna. Men det funkade det med. Och till sist så satte jag på 2 nya skyddslister längst ut på kortsidan för att få ett bra skydd mot stötar och skarpa fina kanter. Och här har ni slutresultatet av väggen. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. I nästa avsnitt så ska vi måla väggarna här i köket och lägga golv och sen ska köket byggas. Glöm inte att tumma upp klippet och prenumerera på kanalen.